Good morning, dilladida. Good morning, dilladida. Nej, men god morgon. Och självklart så loggar jag idag igen. Det är lördag, klockan är 12.04. Igår så tog ni, om ni såg gårdagens vlogg, fredagsvloggen, där jag var lack som in i helvete. Och, ja, jobbig var jag va. Men, jag trodde ju att det skulle bara vara myskväll. Men sen så blev det ju lite sånt här. Nej, jag måste ha mera. UFO! Just det! Fan! Ja, jag och Bess, vi öppnade en flaska bubbel och så körde vi lite musikquiz. Det var faktiskt väldigt kul. Planen var att jag skulle dra till stan och möta upp några, men det blev inte så och jag kände kan vara skönt att vara rätt pigg idag, för att jag har ju planer för ikväll. Men jag har precis gjort frukost, det vill säga gröt och lite kaffe. Men vi startar dagen, jag orkar inte förklara så mycket hela tiden. Vi kör bara. Jag glömde kameran, sämst vloggare ever. Vi åker nu. Gud, jag orkar inte ens förklara. Men Bessie ska på match, så jag ska skjutsa honom dit han blir upplockad med en sån här lagbuss typ. Och sen, nu ska vi till affären för han skulle handla någonting. Och jag hoppas att jag hinner knäppa några outfitbilder. Vi får se, men ja, jag får vlogga med mobilen tills vi kommer hem. Hejdå. Testar lite kläder. Har precis lämnat Bässe. Och nu är jag och kikar lite på H&M. Och sen ska jag köpa lunch. Så, alltså förlåt. Jag har verkligen vloggat så dåligt idag. Men det är för att jag glömde kameran hemma. Men jag har varit iväg ett tag. Som sagt, skjutsade Bässe. Sen åkte jag och kikade lite på affärer. Strosade runt där. Sen gick in och köpte lite mat. Så jag håller på att koka upp pasta nu. Och så köpte jag lite så här korv typ. Jag får se vad det blir. Ja, men då vet ni. Och just det. Jag har fått frågor om den här krämen, eller vad man säger, som jag berättade om i förra vloggen. Och jag ska försöka hitta en länk till den och länka här nere. Jag ska försöka göra det, jag får se om jag, om den finns att hitta. Men ja, jag ska göra mitt bästa. Så då vet ni. Och sen så vill jag också säga att min förra video, att när jag rageade sönder, alltså det är inte personligt mot mina vänner. Alltså alla kommer ju, alla är olika taggade, alltså man, vi är bara osynkade typ nu. Alltså det kan ju vara perioder när jag också kanske inte alltid vill festa. Men just nu är jag verkligen ett sånt state of mind. Och det är därför det är så tråkigt när inte andra är det. Men jag ska i alla fall festa ikväll, så att kul för mig. Jag ska iväg. Vi ska hem till, inte hem till Lin, men vi ska vara på ett ställe för att Lin Carlson då flyttar till Los Angeles snart. Och då ska vi ha lite förfest för att säga hej då till henne och sen förmodligen ska vi inte stan. Jag ska försöka vlogga så mycket jag kan, men nu blir det, hänger som fan med mat typ och bara softa tills jag ska göra mig i ordning antar jag. Men ja, jag ska se om jag kan länka den, men hörs snart. Jag fryser. Fy fan vad jag ser ut, okej, jag är jättefrusen. För att alltså, nu när vi har rivit upp allt golv här och det är kaos i lägenheten, så det känns som att det är iskallt också här inne. Men, ja, klockan har ju sprungit iväg. Jag kollade lite på serier och sådär. Men jag måste gå in i duschen och sen måste jag nog börja göra mig i ordning och sådär. Och sen ska vi vidare, gud mitt hår. Ja, men jag går in i duschen, vi ses när jag duschar klart. Nyduschad. Snyggt när man får fram öronen. Och jag måste bara, innan jag glömmer, påminna er om att min kusin, som heter, jag ska, kan lägga in det här, this is Janna. Jag är så stolt av henne. Nästa vecka, 1 februari, släpper hon sin första singel. Och vi alla måste gå in och supporta henne, vi måste börja följa henne, vi måste tagga henne. Och vi måste verkligen lyssna på hennes låt när hon släpper den. Jag är så sjukt taggad, det kommer bli så nice. Så att nu jäklar, hon är signad också. Men glöm inte, this is Janna släpper en singel nästa vecka. Wow! Nu kör vi släkten mot fame! Like
jag ska faktiskt klippa en jumpsuit från Bubble Room. Alltså jag älskar den, men jag har inte kunnat använda den för att underdelen, om man säger, på jumpsuiten är för stor. Så jag funderar på att klippa den så att det blir en överdel. Och sen så behåller jag typ underdelen ifall jag någon gång vill sy in byxorna och kanske sy tillbaka den. Jag är spontan, jag vet. Och det här händer mig allt för ofta att jag sitter och klipper mina kläder. Jag hoppas att det blir bra nu. För den är svinsnygg här uppe och jag vill verkligen använda den. Så att det är planen, men jag tänker att jag kanske ska klä på mig någonting nu när jag filmar. Ska vi testa den sen? Alltså jag vet inte vad jag gör! Hallå, hur bra blev det inte? Man skulle dock behöva sätta en till knapp här någonstans. Men här har jag klippt. Jag får en lite sned. Ja. Så har man en snygg underdel och så blir det som en kavajtopp fast den är i magen. Okej, ni får se liksom med hela outfiten sen. Nu ska jag göra mig i ordning. Jag känner mig lite ovan för första gången så, vad heter det, fönade jag håret så att jag fick typ lite snedbena. Inspirerad av Linnea, hej psyk. Men ja, det känns fint faktiskt. Men jag har precis värmt en liten thailåda så jag får i mig lite middag innan jag drar. Klockan är 18 så att ja, jag ska väl hugga in på min trevliga middag nu då och så ska vi festa. Okej, jag ska röra mig ner till Linnea nu. Sen ska vi ta en taxi tror jag tillsammans. Och så är det så kallt ute så jag får panik. Men ja, jag satt bara på med den här för den är typ ganska varm och snygg. Och det blev sneakers eftersom det är typ rikshalt ute. Men jag kommer fortsätta vlogga på mobilen så att vi fortsätter bara. Men jag måste gå. Bye! Det är fint, jag har så fint. Det finns ingen fred tyvärr. Boring, they're just like looking at their phone. Wake up, it's a party. It's a party. Girls having fun or what? Det är möjligt. Vi ska... Nej! Okej, nu kör vi då. Yeah! Jag blek. Well, tell me what's in it for me. I really gotta know.